folk, välkommen till en ny video. Välkommen hit, jag kul att jag hoppas ni mår fett bra. Jag säger god morgon, från Samuel V2, vad är klockan? 21. Vad pekar du finger för? Vi vet på grejer, okej. 21 i klockan, what the fuck, vi äter frukost här, det är inte okej. Egentligen är det inte okej, men, och jag har typ långarmar på mig. Vad är det för väder? Typ 27 grader varmt, lite med huvudet. 27 grader varmt och jag bara kingar runt som aldrig förr. Men i alla fall, det är dags för frukost som jag sa innan. Och jag har faktiskt inte gjort frukost. Vi är lite så här wow. Vi är lite avokadomackor. Jag har försökt börja bli sån här en nice guy. Nej, jag vet inte vad det är. Jag la upp så här på Snap Story för typ så här 2 dagar sedan. Jag la upp så här när jag gjorde så här mackor. Babam, och jag bara, gör jag rätt nu? Är jag cool nu liksom? Och jag fick massa klagomål att jag gjorde helt fel. Man ska tydligen krossa de här avokadorna med en gaffel så det blir så här hackat. Sen ska man ha tomater på och salt. Ja, nu har jag salt, men jag hade grillkrydda förut. Och sen var de helt jävla faktiskt system. Så det var tydligen helt fel. Men det var värt ett försök. Så ja, de är väl inte helt perfekta då heller. Så det här är min frukost i alla fall. Lite protein där också, lite vatten och en... allergitabletter, för jag är fett allergisk, tjena. Sen är mina vitaminer slut, ni vet alltså min vitaminburk, knarkburk som folk kallar den för. C-vitamin, D, B, allt jävla, hela alfabetet och magnesium och så vidare. De är slut, i alla fall magnesium och någon annan, så jag har bara typ B och D-vitamin kvar. Så, och de har inte ut det, jag kommer hämta dem snart, så det är väl typ det. Tera, vänder idag? Jag har ingen jävla aning, alltså våra... Vi har noll planer. Du vet, den här mikrofonen delar. Ja. Jag har batteri till den här mikrofonen. Och den har på 2 dygn i rad. Ja, jag glömde stänga av den. Nej, men den lyser rött nu. Så vi måste idag till typ såhär någon elgiganten eller typ någon såhär affär och köpa nytt. Ajt, det får vi göra. Sen kanske vi träffar någon andra kings. Ingen aning vad som händer. Jag pannar inte lakar hemma hela dagen. Och det är fett varmt. Den här glider av. Vi måste få lite tan. För om 2 dagar är det vad då? Summerburst. Nej, det är om 3 dagar faktiskt. Vi ska dit dagen innan. Det är Summerburst pre-party på fucking lördag. Hey, vad gör du? Vi ska i alla fall till Summerburst Göteborg. Jag kommer inte kunna vara på Summerburst Stockholm eftersom det är samma här som DreamHack. Så jag drar till DreamHack istället. Bam, bam, bam. DreamHack. Så jag hoppas att det syns på Summerburst Göteborg. Den här videon kommer upp när Summerburst Göteborg är eller har varit. Eller så kanske det kommer upp innan, jag vet inte. Så fan, hoppas det syns där. Och om ni ser mig, kom fram och bara langa en bicka så kommer jag bara, ey kingen. Ja, rave var sönder alltså. Bara, bam, bam, bam. Nu ska jag bara käka min frukost. För klockan är mycket snart, det är typ dags för lunch egentligen. Så vi syns snart, tjena. Det ringer massa skumma nummer till mig hela tiden. Finns inte med på en ny rum. Sen ringer folk från Australien, Tyskland, England och skit. England, vad har varit mer? Nya Zeeland. Ja, de ringer inte med i alla fall. Så jag borde vara glad, eller borde man inte det? Jag är glad. Nu borstar vi i alla fall tänderna, sen ska vi rulla iväg. Jag säger vad vi ska göra, alldeles strax. Så det blir fett nice, ching chong. När man ska iväg någonstans, det spelar ingen roll vart man ska. Man måste alltid ta med sig lite gott och blandat, lite bars, lite dricka och lite gott, lite protein, måste ha kvar sina gains, det vet ni. Jag kanske tar en backen här bara. All right, nu sitter vi i bilen och Teda, vart är vi på? Vad är planen, vad ska vi göra? Vi ska skapa content. All right, vi ska skapa content. Okej, här är content, det här är fucking real G content. Det är såhär då. Vi kommer inte säga vad det är, men det kommer bli nice. Okej, det är inte ens värsta grej, jag berättar. Vi ska i alla fall hämta in till en polare som heter Linus. Vi ska grilla lite, han har en Weber. Alltså det är typ 90% därför vi drar dit. Och han startar sin Weber med en varmluftspistol såhär, på kolen. Det är ganska grabbigt. Ja, det är ganska grabbigt. Han står där med såhär fet jävla handska såhär. Han är ernst. Lite ernst feeling. Han ser som ernst. All right. Vi ska hämta Cornelius nu vid bussen någonstans. Han står där, ingen aning. Så vi ska hämta han. Och sen så drar vi liksom dit. Och sen ska vi stanna någonstans på vägen och köpa nytt batteri till min kamera. För den lyser rött, alltså jag vet inte. Shit, den kommer dö när som helst. Så vi det kommer någon som skrivit. Abdi, Adam, han är Bolly. Ibland ser man kings, eller hur? Ja, och det här är en cool. Det här är en riktig jävla king. Hej då! What up? Don't leave me hanging. Välkommen in. Här är sätet väldigt bra och nära. Så du får så, ja, få det fram. Så tjena. Kör där! Kom. Är det bra? Det är bra. Jo, det är bra. Det är bra. Tjena. Vi ska hämta greven och sen är vi fullsmockade i bilen. Sen rullar vi. Så ja. Tjena greven. Tjena greven. Tjena greven. Ja. Då är vi fullsmockade i bilen här då. Helvete. I en pegga. Eller? Ja. Okej, vi är på Biltema nu och vi ska köpa en upplåsbar pool. Vi köper den här också. 179 spänn. Okej, vi ska köpa en pool och fylla med vatten och bara göra kaos med den. Och hos en pooler, det är det som är planen. Men ja, jag vet inte riktigt. Nu ska vi köpa en palm här tydligen. Också. Vi måste göra lite utland. Det här är en pool, skämtar du eller? Ja, men vi behöver lite såhär... Age, 3+. Fan, då går vi härifrån då grabbar.
Okej. Så nu nytt batteri till min mix och nu kan jag nu slipper jag röd för det. Så vi handlar lite skit på Biltema. Man fick inte filma det som vanligt. Jag fattar inte grejen. Vad är grejen med det? Man får ju filma. Klara, vad grejen är? Lugna. Alltså kolla grejen, man får filma, men det är bara de har sina egna jävla butiksregler. Det är samma sak med Red Bull. Man får ju köpa, men de har satt egna regler. Nej, vi ska grilla lite hamburgare, så vi ska köpa lite kött och lite ostar. Någon sa någonting om 20 ostar, man bara, vadå 20 ostar? Fan vad snålt, varför inte 50? Eller hur, alltså jävligt snålt med 20 känner jag. Så lite ost, lite bacon, lite kött, lite bröd, bam bam bam. Och så ska vi hem, grilla det på en Weber, ching ching ching. Fylla poolen med vatten. Och sen ska vi bara ha chill. Jag sola, käka hamburgare. Lätt härna, bam bam bam. Så får vi kolla om vi hittar någonting på Ica. Kolla om man filmar där inne också, eller om man blir utstängd också. Nu har vi kommit till grillarna här och oj. Nu ska vi kolla här. Vad har vi? Aj. Wow. Vad är det för? Det är Weber, ja det är lugnt. För de säljer bara Weber. Det är så mycket kärlek i den här butiken här. Nej, fuck alltså. Det är en landman, alltså. Det här är något sämre. Ja. Filma inte. Här har vi också, alltså man kan tro att det är fina grejer, men det här är riktigt fula grejer alltså. Ser ni en landman? Har ni en landman hemma? Släng den mot helvete. Dålig kvalitet. Ja, man märker, hör du? Känner du inte skramlar du ner? Den här går ju sönder efter två omgångar. Ja, exakt. Kan inte gilla burgare för fan. Tja, vi ska dra till Thailand och så. Boka flyg nu, någon som ska med. Köp den här. Fan vad nice. Kolla vad vi hittar här. Den här är 299 spänn. Kom igen nu. Den här är billigare. Och den är större! Kolla! Ja, det är en hel jävla familj där för fan. Ja. Vi måste gå till lämnen tillbaka. Ja, vi måste göra det. Ja. Jag sa ju att Maxi hade allt och ni vill dra till någon jävla Biltema. Vi måste gå tillbaka och lämna. Ja, det här håller inte. Det här håller verkligen inte. Åh, Ica-osten! Åh! Ja. Öppna! Okej, ta den här. Inte den starka. Men va? Skämtar du? Vet du, okej, alltså när jag säger stark, då är den stark. Det är inte, ja, men lugn nu. Nej. Jag låter harakiri, va? Jo, det är harakiri. I harakiri var ni bränna. Två stycken? Ja, ta vanligt. Två stycken. Det här är de godaste som finns. De här är så jävla goda. Så här ser korn ut at the moment. Det är en jävla massa kött här, det är bacon. Bacon, det är en bra, det är en bra vagn. Det får du lajka med. En pool, en massa bars en under. Pool. Det är bara en massa bars. Det är viktigt i det här sammanhanget. All right, vi är hemma hos Linus här nu. Men Linus själv är inte hemma, så vi är typ så här low-key inbrott här, eller? Lite halvt sådär. Lite halvt, vi tänkte blåsa upp poolen. Ja. Det står att den blåser på 10, men jag tänkte få det på 5. Ja. Gör det, då du respekt. Jävlar vad stor den var. Okay. Ja, löser vi det på 5 minuter, då får du en peng. Sen ska vi grilla lite, men jag hoppas Linus kommer snart, för då slipper man stå här själv liksom på hans tomt. Men ja, tjena. Tydligen så var den här som skulle upp, inget annat. Så nu ska vi bara fylla med vatten, eller? Ja. Säkert, kanske. Kanske. Jag ska läsa manualen nu. Jag vet inte fan vad det är som händer. Ser det ut, va? Ja, de visar massa bild på andra. Andra grejer. Ja, det är bara lägga sig i badet då. Så ja, kolla vad han mår. Absolut. Hur tänder du grillen? Man tar den här värmepistolen liksom. Värm upp det fort, 1000 grader på några sekunder bara. Det här är en lifehack. Ja. Jag har aldrig sett. Jag kommer använda tändvätska, smutsa ner maten. Det är riktigt snabbt. Aldrig sett någon liknande. Poolen, update. Vi har inget vatten till den, eller? Nej, tyvärr alltså. Vi väntar på grannarna. Så vi väntar lite med poolen, tyvärr. Men ja, det blir lite burgare innan så. Alright, vi är igång med lite burgare här. Vi håller på osta nu. Sen kommer vi på, alltså kolla hur mycket mer kött vi har. Sen kommer vi på att vi ska ha dubbelost. Dubbelost, så vi lägger tillbaka dem igen. Så nu är det jalla här. Jalla banan för alla. Så vi har 4 sådana ostpaket. Och det är Ica-osten, självklart i kanden. Vad annars liksom? Det är så jävla mycket rök på den här jävla grillen. Alltså alla får dubbelost här, är det okej okay, eller? Lite högrev, lite baconburgare. Ja, det är baconkött, sen har vi bacon också. Så nu på väg hem, vi har lämnat av boysen. Jävlar den början, den satt sig i kaggen. Alltså, det sitter nu som jävla sten. Ja, det är helt sjukt. Det var så jävla gott. Och jag kör till började 5-6 dagar rad nu. Det är helt sjukt, jag måste tagga ner lite. Kaggen börjar komma fram igen alltså. Men det är sommar, alltså vad fan. Det var därför jag deffade innan sommar liksom. Man måste ju vara beredd på det. Sen kommer Joppa hem snart, då kommer det bli ännu mer burgare kan alltså, tänka mig. Det kommer bli så sjukt mycket grillning i sommar alltså. Det kommer bli jävligt mycket. Alltså, allting, vi ska grilla allt. Allt som går ska vi grilla. Så ja, jag är mätt och belåten. Vi är på väg hem nu. Får se vad som händer.
Så skola imorgon tyvärr. Det är onsdag idag. Så... Det är tisdag. Ja, det är tisdag. Just det, tjena. Så är det, till och med. Hey, yo, what's up? Nu är klockan 11:07. Alltså det är fett mycket. Och ni kanske undrar bara, vad hände? Vad har du gjort idag, Samuel? För jag kollar nu, jag redigerar klart vloggen. Det är 9:37. Eller typ 10 minuter ganska exakt. Och jag känner så här, jävlar, det var mycket i vloggen. Så här, jag glömde liksom, det var mycket idag jag glömde filma liksom. Det kanske undrar vad som hände med poolen. Och det är liksom, vi kunde inte fylla på det med vatten någonstans. För Linus hade ingen så här vattenslanggrej i sitt hus som man kunde fylla på. Och skulle man ta från liksom kranen, det skulle bli hur dyrt som helst. Eftersom det är så här kommunalt vatten och avlopp, tror jag. Eller så här, skitsamma, man kan inte göra det i alla fall. Så vi skulle låna några grannar, men vi hade inte tillräckligt lång slang och bla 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 bla. Oh, mitt hår, hur fan ser det ut egentligen? Tjena. Skitsamma, nu är det så, ja, hej och välkommen. Nej, men så det blev ingenting med den här poolen. Och hamburgarna vi grillade, det var fett gott. Jag kommer ihåg, jag filmade fan inte det heller. Wow, men jag filmade när vi grillade lite. Men den här poolen, vi har kvar den och vi vet inte vad vi ska göra med den. Så det jag vill nu är att ni kommenterar i kommentarsfältet nu vad vi ska göra med poolen. Alltså vad som helst, allt ni kommer på. Bara direkt, er första tanke. Den här poolen, vi kan fylla med den vatten och göra vad fan som helst. Bara, och så gör vi någonting med det och filmar det, vloggar det liksom. Så kommer det typ till någon video framöver här. Det vore fett kul. Annars så har jag inte så mycket mer att säga. Jag skolar imorgon, jag ska upp om 6 timmar, mindre än 6 timmar. Jag ska skriva 2 prov, vi får se hur det går. Snart är jag sommarlov, så det ska bli fett skönt. Och jag vill bara säga att under sommarlovet kommer komma mycket mer videos. Jag vet att det har varit snålt med videos nu de senaste månaderna. Men wow, vi har haft mycket att göra, det är helt sjukt. Så med det sagt vill jag bara säga tack och hej. Glöm inte att följa mig på Instagram, SampeV2. Det vore fett nice om du kunde damma follow och lämna like. Prenumerera på den här YouTube-kanalen om nya kan inte snacka, tjena. Så ska jag rendera den här videon och gå och lägga mig. Så ha det bra, så gott, hej.